What does the box say? Jo, det större hantens där borta. Det här är det mindre. Någonting är gott där borta. Någonting är gott där borta.
Sad. Han är inte rädd för människor i alla fall. Oj, han tar bort Alexanders kläder. Hej! Jo! Get back here. Hur är lampan? Tog han Alexanders byxor? Mina solglasögon låg kvar.